Idag hålls begravningen för Nasir Amso här i Trollhättans kyrka. Nasir Amso blev det tredje dödsoffret efter Anton Lundin Petterssons attack mot skolan Kronan för snart 2 månader sedan. Nasir Amso såg hur Anton Lundin Pettersson stod och poserade tillsammans med några elever från skolan. Han var maskerad och beväpnad med svärd. Och när Nasir Amso försökte avvisa honom från skolan så svarade Anton Lundin Pettersson med att hugga honom med sitt svärd i mellangärdet. Nasir Amso fördes till sjukhus, men efter 6 veckors kamp orkade inte den populära matematikläraren längre. Nasir Amsos familj har tidigare berättat för GT att det verkade som han var på bättringsvägen mot slutet. Men plötsligt orkade inte kroppen och han avled i början av december. Skolan Kronan håller stängt idag eftersom att man vill att så många som möjligt ska kunna ta ett sista farväl. Efter begravningen förs Nasir Amso till Hjums begravningsplats där Ahmed Hassan och Lavin Eskandar, Anton Lundin Petterssons andra offer, ligger begravda sida vid sida.